Kolla mot kärringen. Hon fick flathåll. Ja. Och ja, han har köpt i gavet. Hon fick flathåll. Så han har köpt ett köpt en gavet. Som här. Ja, det är det. Ska du bära bulle? Ja. Men det är ju gott. Ja, Håkon är antagligvis tack till Erik. Han vill med. Ja, då jag står rätt upp. Ja. Lycka till, Kari. Tack. Håkon. Håkon. Nytt igen. Sätt upp den här på mig. Allt är på. For Kevin. Let's see if you can follow up if I say it. Oh. I'm off it. Did you want to put så att det... Bort i handen. Vad var det? Men. 48. Ja. Fjorte. Skal du se? Hva er borte? Det er fjorte. Åtti. Ska vi så 28, 33, 32. Thank you.
64. Over 89. Nei og nei. 80. Midt i. Två väntar. Jag har inte riktigt känt det där, men inte där, ja. Fy faen, nå tar du 70. Fantastisk. Nydelig. Den god som guldur. Fy faen, skal den så bra. Ja, det bra. Dette var meget imponerende, Jarlær. Fantastisk, rett og slett. Ikke tenkt på at det er nesten fordi noen tider altså, men 170 noen måneder, det er kolossalt. Sånn dags det. Fy faen. Ok, 20. Ja, 20. Aktig kåde på tiden da. Nei, men. 76. Repetition. Ja, men er ikke det driv med noe? Jeg må kjøre det. Ja, men 44. Ja,
absolut. 16. Tre hjul. Bra taktik. Den andra. Fjorton. Sexton. Jag vet inte. Bra. Hon drar med ljuget. Boklöv. Tack steg. Femten. Tjugan. Hundra. Sex och tjugo. Åttioen. Han åpte. Førtifem. Nio. Sex och tjugo. Åtta träden. Ja, det är satt ut på brödet på. Ja. Ja, sen för gången. Ja.
46. Tamam. Tamam. Evet. Tamam. Tamam.